varmt välkomna ska ni vara till en ny video på kanalen. Och idag så har vi en... Vad kul för er kanske, men inte för mig. Vi ska göra ännu en Team of Season Discard Challenge. Och vi kommer göra det på en av de bästa spelarna i min klubb, 96 rated Quagliarella. Jag vill ju verkligen inte skada. Alltså 96 rated. Jag har inte testat kortet än, men vi ses där sen. Alltså det är ett riktigt bra kort. Och jag har planerat länge på att jag ska få in den i ett lag. Jag har inte orkat, det har varit lat. Men jag ska testa den. Eller det kanske jag inte kommer göra, jag kanske aldrig kommer att testa den. För det kanske inte skadar den. Men jag vill testa den i alla fall. Enkla regler. Vi ska göra draft, jag har 3 försök på mig. Om jag inte får 192 så måste jag diskarda Team of the Season på Quagliarella. Jag vet liksom inte vad man brukar få. Jag vet inte om 192 är lågt, men det låter ju högt, alltså 192. Så jag vill att det ska vara svårt. Så att vi märker att det är för lätt, så får vi höja oddsen till nästa video. Och så får ni gärna kommentera om ni vill se mer sånt där. För annars så jag tänker inte göra det här för att ni inte vill se mig. Och jag tänker inte hålla på att diskarda 96 rated Team of the Seasons om ni inte ens vill se mig göra. Vi kommer så att gå in i 3 draft, som heter jag 145k. Så vi kommer köra tills jag har 100k. Och får jag inte en 192, då ryker jag. Vi kör för mint, för jag kommer inte lägga in pengar på raspet. Och så får vi formation. Alltså jag känner ju ändå att en 3-5-2 är ju stabilt, du vet. Bra mittbacka liksom. Och så får vi här kapten Flitzmannen. Fint Icon. Och så får vi striker nu. En riktigt högt ratad. Okej, Dybala funkar, 90 rated. Bredvid han då, en riktigt fin anfaller nu. Fortsätter då, kom igen nu, Messi, 99. Herregud, okej, Ziyech. Vänster mitt då, kom igen nu. Kom igen nu, någon riktigt fin, okej, nu börjar vi snacka här. Sergio Busquets. Jag är ju riktigt dålig kemi, men ja. Back då. Vad är det här ens? Alltså vad? Vi får ta en andes, för vi börjar få upp kemin lite. Vad är det här ens? Kom igen, nu behöver jag en bra Maldini typ. Oj, 95 Maldini. Går in och fixar det här. Nu får vi bra kemi. Kan vi få något riktigt fint här? Sanchez får väl dugga. Målvakt nu, en icon behövs. Fuck it, vi tar Neuer. Jag litar på att jag får en bättre på reserv. Vi tar den direkt. Kom igen nu, en icon. Oj, där har vi det. Yashin 95. Kom igen nu, vi har 91 än så länge. Men vi ska lösa det här. Där har vi Robertson 94. Kom igen nu, det här måste styra upp snart. Nu är jag 90 nu. Okej, kom igen, nu är det bra här. Vi tar Ove Marsha. Istället för för vi behöver byta ut kommen. Vi har Neymar. Får duga. Fortfarande var 90 rating och 88 i kemi. Det här är inte stabilt. Där har vi Benzema, Team of the Year. Eller Team of Season. Han slänger vi in istället för Dybala, Soraya. Okej då, fortfarande 90 rating. Team of the Year. Där har vi Quagliarella också, men det är bara 90. Team of Fredrik Schia. Okej, nu har vi en 91 här. Om vi behöver få bra jävla spelare nu, sista picken. Illicic, bra rating. Vi behöver få kemi dock också. Sala, bra rating. Kom igen nu. Vi behöver Weghorst. Okej, vi slänger in Sala. Så har vi 96. Fan, jag tror att den här draften är inte går att lösa faktiskt. Okej då, första draften alltså 91 och 96. Så vi är nära, men vi är inte tillräckligt nära. Det är en bit kvar. Okej, 92 rating. Okej, men går att få 100 som jag på något sätt. Det går nog inte att få en 192. Fan, 4 träna. Okej, jag hade helt glömt att träna nu. Kom igen nu, en viktig tränare. Okej, ingen gav plus tillräckligt. Vi är 3 kemi ifrån 192. Så det är ju bara att lämna den här och gå in i nästa.
Okej, vi hoppar in i nästa draft online. 15 000 mint, vi kör. Kom igen nu, nu ska den sitta. Vi tar... ingen ser på linjen. Men jag känner en 4-3-3 falsk nia. Där känner jag att vi kan få något saftigt. Vi får en riktigt bra kapten nu. Okej, vi tar Ove Mörs för länkar. Center forward då. Nu Messi. Ja men herregud. Och så tar vi en fin högrytter. Nu är det bara Messi 99 som gäller. Bale 88 är inte tillräckligt bra. Okej, vi får ta Rodri 88 för länk. Vi har Auer. Frågan är om... Jo, vi tar Auer. Kom igen nu, team of the year nu. Lärde 90 rated Rikard funkar också. Vi har fortfarande väl, vi har ingen som är över 92 rated än så länge. Så vi behöver ju steppa upp. Men det känns inte som att det här kan... Okej, det här kommer inte bli oss. Mittbacka nu då, kommer jag behöva riktigt högt... Delikt, ja. Vi kör. Okej då, vi, det känns ändå som att kemin blir bra. Ska vi ta en Tagliafico? Det känns ju stabilt faktiskt. En Tagliafico. Och nu behöver vi bara en bra målvakt här som går in och fixar. Vem? Fan, okej, vi måste nog ta Juris. Han är inte sex-rated, men det är ingen annan som jänkar på något sätt. Så vi får ta Juris. Vi har än så länge 89 och 91. Det är ju inte stabilt. Men det, jag har ändå bra känsla. Åh, Trezeguet. Eller ska jag ta så? Nej, jag måste ta Trezeguet. Och byta ut Pizarro. Okej, nu har vi 100 kemi i alla fall. Nu kan vi bara gå på att uppgradera spelare. George Best. Där har vi den. Ut med Gareth Bale. Kom igen nu. Något riktigt fint. Kostic är högt ratad. Han kommer inte uppgradera någonting. Men vi får nog ta på honom då. Okej, Piqué. Den där är bra va? Borde den vara. Den är bra. Vi har 190. Vi behöver bättre spelare. Kom igen. Vänta, vem ska vi ta? Jag tror fan vi tar Messi och sätter på vänster ytter. Vi får mer kemi av det va? Fan, länkar ju mitt Tagliafico också. Jag vet vad vi köper det. Messi. Det där kanske straffar mig. Men vi behöver CM som länkar en Icon CM. Gud prisa mig med Sokrates som vi slänger in där. Hur har det där hur har det inte 100 kemi? Vi behöver målvakt. Okej, kom igen nu. Högt rating. Högt rating. Det är den som spelar roll. Pepe, det funkar. Högt rating. Högt rating. Åh, vad är det här? Okej, nu har vi 91 och 95. Det är alltså är viktigt nu med målvakt. Vad är det för målvakt? Och för jag tror att om vi får liksom en högt ratad icon målvakt så är det löst. Jag trycker, kom igen nu. En bra målvakt. Oh my days. Vi har fortfarande, vi har 91. Fan. Jag skulle säga att tränaren kan rädda oss, men det kan ni inte. Fan, det är ju en riktigt bra draft. Okej då, nu går vi in till sista försöket. Men jag tror att vi kommer gå in i en offline draft faktiskt. För det där var en ganska bra draft. För den där vill jag testa att spela med online. Så att vi går in i en offline draft nu. Sista försöket, se om det gör någon skillnad. Enspelad draft, köper 15 000 mynt. Kom igen nu. Vi kör världsklass, jag kommer ändå rest utanför matchen. Okej, nu. Nu har vi här 3-4-3. Det är den formationen man ska ha. Det är den formationen man ska ha. Kolla nu när jag får riktigt jävla fin kapten. Åh herregud. Okej, ni är när jag får duga. Kom igen nu, riktigt fin kapten. Eusebio 94. Nu snackar vi. Höger ytter. Kom igen nu. 99 Messi. Okej, bra start nu. Vi måste nog ta Modric tror jag. Eller? Ja, Modric blir det. Vänster mitt nu. Någon riktigt bra. Bamba är fin. Nej, vi tar Bamba då, högst ratad. Kom igen nu. Okej, Desailly är fin. Riktigt fin. En fin, men kom igen, jag behöver inte. Luis Gustavo 85 ratad vill jag ta. Okej, Van Dijk är bra. Van Dijk är fin. 96 ratad. Frågan är om det är bättre att ta Van Dijk eller Piqué. Jag vill egentligen byta ut mot lite mer La Liga, tänker jag. Nu kan det vara bättre att ha Piqué än skiten vi tar Van Dijk. Och så målvakt.
Kom igen nu. Borde ske. Vi har en 92 rated nu. Och nu har vi många spelare vi kan byta ut också. Nu har jag fan känslan, nu kan vi få det. Vi behöver få lite bättre kemi bara. Och det är lala. Robertson är också bra. Robertson kanske vi ska ta faktiskt. Och sänga in på mittback. Eller, jag vet inte fan, vi tar det. Vi tar Robertson på mittback. Där får vi mycket kemi, kom igen nu. Kom igen nu. Högt rated jävla Åsanetti. Åsanetti 93. Och slänga in där. Okej, nu känns det bra. Vi har 98 nu. Okej, kom igen nu. 92-98. Om det är någon gång vi ska klara det så är det fan nu. Sista försöket. Kom igen nu. Men vi får bara bra picks alltså. Oh, det är Douglas Costa. Mané. Madison istället för Modric kanske. Ja, vi testar det. Madison istället för Modric. Då får jag en 193 ligger vi på nu. Okej, nu ska vi bara hålla uppe ratingen. Kom igen nu, bara högt rate nu som håller den uppe. Vi tar Rice. Kom igen nu, snälla gud. Låt mig bara, Team of Gear Kanté. Kom igen nu. Nu är det bra, nu är det bra. 91 rate av Sterling. Det här måste ju hålla. Även om vi får bullshit som här. 84 David Neres. Fan, jag sänkte sen. Kom igen nu, jag behöver inte ha sånt här. Kom igen nu, det är bara några spelare kvar. Kan, herregud. Men det är fortfarande 92 dock. Kom igen nu. Nej, den har sänkts. Kom igen nu, jag måste ha något riktigt bra här. 92 rated Oblak, 95 Donnarumma. Och den är 92. Så ja. På sista försöket klarar vi det. En 192. Åh herregud, jag trodde jag skulle behöva skada det här tag. Okej, det tog alltså 3 försök och 45k för mig. Men till slut så fick vi en 192. Så jag får tacka så mycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni vill se mer sådana Discord challenges så kommentera att ni vill se mer. Med kanske högre grejer. Ja, ni får bra, tack för att ni kollat. Hej då.